Egentligen är det här sjukt enkelt. Det gäller ju bara att inte fastna i det som funkade förr, det som har varit. Utan titta lite framåt, kolla på nästa steg. Vi lever ju en tid präglad av förändring, alltså massvis med såna här nya steg som tar över och ersätter det gamla. Visst, vi har det här självklara generationsskiftet då 70-80-talisterna ska ta över efter 40-talisterna. Men det är så mycket som inte är självklart. Digitala affärsmodeller konkurrerar ut analoga. Relationer blir viktigare än produkter. Småskalighet kan slå storskalighet. Vi som tittar riktigt noga ser, visserligen långt där nere än så länge, men ändå kristallklart, hur kapitalismen och hela marknadsekonomin kommer i en helt ny fas där fokus på hållbarhet och långsiktighet vinner över kortsiktig tillväxt. Klockan 9 den 11 september så kickar jag igång webbdagarna i Göteborg. Och jag vill redan nu varna, så om du inte känner dig speciellt laddad och mottaglig för nya tankar, så det här kommer inte vara någonting för dig. Men om du kommer med ett öppet sinne så lovar jag att bjuda på inspiration och utmaning i ett sånt jävla hjärngympapass, så du kommer gå därifrån som en helt ny människa. Webbdagarna i Göteborg, hoppas vi ses då.